Krakel, vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Har du varit med förr så rullar du fram ditt namn. Kom igen nu, kom! Kom igen nu! Ja! Det är då märkvärdigt. Man kan inte ens vara borta en vecka förrän hela landet är upp och ner. Vi har varit på semester i Opsis Kalopsis luftballong. Och när vi kommer hem, vad får vi höra? Ingenting får vi höra. Vad får vi läsa? Ingenting får vi läsa. Boken om Allemansland är också tom. Där finns inte ett enda dugg. Alltihop är dammsugarens fel. Den hade jobbat så hårt hos grosshandlare i Knarrlund att den fått elallergi och blivit tvungen att kapa sladden. Doktor Penicillin ordinerade vila. Och som dammsugaren låg där och vilade fick den lite tråkigt. Så den tänkte att den kunde läsa en bok. Den enda bok den hittade var sin egen bruksanvisning. Och där stod det att dammsugaren inte kunde fungera utan ström. Dammsugaren blev arg och ledsen på de dumma bokstäverna och såg i sig dem. Det kändes bra. Väldigt bra faktiskt. Det kändes så bra att den bara fortsatte. Runt i allemanslandborden. Och till slut hade den fått i sig alla bokstäver. Och inte bara bokstäverna, utan hela språket. Vi fick jaga runt efter den för att få stopp på den. Och det var inte lätt. Tills kom precis att vi skulle göra en lasso av bindestreck. Och fånga dammsugaren. När vi hade bunnit fast dammsugaren talade vi den strängt till rätta. Och den ångrade sig, åtminstone lite grann. Men skadan i allemansland var redan skedd. I sovstaden Ingelunda till exempel har alla snarksätan försvunnit. Så ingen kan sova. Så nu måste vi arbeta på att få tillbaka språket. Följ med oss runt i allemansland. Ju mer du ställer till rätta, desto mer liv från boken om allemansland. Och desto mer blomstrar landet. Under vattnet i sjöstaden Sålunda är utrikeskorrespondenten på tidningen Övervattnets Allehanda förtvivlad. Dammsugaren har glufsat i sig alla tidningsrubrikerna så ingen får veta vad som händer ovanför ytan. Hjälp till att titta i periskopet och svara på frågorna. Dra sedan orden som dammsugaren spottat ut till rätt plats på pappret i skrivmaskinen. Cecilia står. Vem då? Cecilia. Vad gör hon? Står. Låt se. Vad står att hon gör? Står. Grosshandlare Knarrlund sjunger. Vad gör han? Sjunger. Vem då? Grosshandlare Knarrlund. Blev det rätt det här? Vad står det att han gör? Sjunger. Zacharias läser. Vad gör han? Läser. Vem då? Zacharias. Låt se. Vad står det att han gör? Läser. Herr Kors och Tvärs trummar. Vad gör han? Trummar. Vem då? Herr Kors och Tvärs. Vänta nu. Vad står det att han gör? Trummar. Zacharias surar. Vem då? Zacharias. Vad gör han? Surar. Blev det rätt det här? Vad står det att han gör? Surar. Herr Kors och Tvärs står. Vem då?
Herr kors och tvärs. Vad gör han? Står. Låt se. Vad står det att han gör? Står. Peter Palsternack. Sålunda sjön. Peter Palsternack. Vattenkranen. Rinna. Nyckelhålet. Måsen. Vevar. Under trappan. Vem då? Måsen. Vad gör den? Vevar. Var då? Under trappan. Blev det rätt det här? Vad står att den gör? Vevar. Bagar Bengtsson joggar på trampolinen. Vad gör han? Joggar. Var då? På trampolinen. Vem då? Bagar Bengtsson. Vänta nu. Var står det att han gör det? På trampolinen. Måsen äter i säcken. Var då? I säcken. Vem då? Måsen. Vad gör den? Äter. Blev det rätt det här? Vad står det att den gör? Äter. Magister Keder blinkar på hyllan. Vem då? Magister Keder. Vad gör han? Blinkar. Var då? På hyllan. Vänta nu. Vad står det att han gör? Blinkar. Gåsen äter på månen. Vad gör den? Äter. Vem då? Gåsen. Var då? På månen. Låt se. Vem står det att det är? Gåsen. Fåret vevar bakom dörren. Vad gör det? Vevar. Vem då? Måsen. Pröva en gång till. Fåret. Var då? Bakom dörren. Låt se. Vad står det att det gör? Vevar. Halva stan ligger under vattnet numera. Sålunda sjön. Halva stan ligger under vatten numera. Peter Palsternack. Han glömde stänga vattenkranen i badrummet när han skulle på semester. Rinna. Nyckelhålet. Vattnet drar ner i sjön och sjön steg och steg. Tills mer än halva stan låg under vatten. Trollet. Bäddar. Glatt. På sjön. Hur då? Vem då? Vad gör det? Var då? Blev det rätt det här? Var står det att det gör det? På sjön. Kejsaren flaxar argt i regnet. Vem då? Hur då? Vad gör han? Var då? Blev det rätt det här? Hur står det att han gör det? Argt. Konduktören flyger mjukt i affären. Vem då? Vad gör han? Var då? Hur då? Vänta nu. Var står det att han gör det? I affären. Clownen drömmer glatt i gungan. Hur då? Vem då? Vad gör han? Var då? Blev det rätt det här? Vem står det att det är? Clownen. Konduktören gnäller klumpigt i affären. Hur då?
Vad gör han? Vem då? Var då? Låt se. Hur står det att han gör det? Klumpigt. Munken drömmer länge under duken. Vad gör han? Vem då? Var då? Hur då? Blev det rätt det här? Vad står det att han gör? Drömmer. Nu har du ställt det mesta till rätta i den här stan. Och invånarna är jättenöjda. Här kan du fortsätta hjälpa till när du vill. Men nu kanske det behövs bättre någon annanstans.